I den här videon så vill jag säga en del om standardspråket och den variation som man kan se i språket. Och att språk varierar och inte är helt enhetligt, det är helt naturligt. Det är någonting som man kan iaktta i alla språk överallt hela tiden. Och sån här variation kan bero på olika saker. Det kan bero på att språket talas över stora områden och att variationen då, att språket varierar mellan olika platser. Men det kan också handla om olika samhällsklasser, det vill säga olika grupper av människor använder språket på lite olika sätt. Och sådana grupper kan också då vara män och kvinnor, barn och gamla, personer med olika yrken, personer med olika utbildning. Så det finns en massa olika orsaker till att språk kan variera. Språk varierar också över tid, så att språket sakta förändras från generation till generation. Och om man lyssnar på en film eller en inspelning som är 30-40 år gammal, så kommer man säkert att kunna iaktta saker som skiljer sig från dagens språk. Och att vi har såna här skillnader som inte bara är geografiska skillnader, alltså att språket varierar mellan olika platser, utan att språket också varierar mellan olika grupper av människor på samma plats, beror på att språket har som en av sina funktioner också att markera gruppidentitet, grupptillhörighet och skapa gemenskap i en grupp. Så genom sitt språk, genom sättet som man använder sitt språk på, så markerar man vilken grupp man identifierar sig med, vilken grupp man tillhör. Och det här innebär då att språket styrs av gruppnormer. Alltså olika grupper har olika normer och förväntningar på språkanvändningen. Ungefär på samma sätt som man kan ha olika normer och värderingar och förväntningar på klädsel. Och såna här normer då som utvecklas i olika grupper, de kan ibland vara medvetna och ibland också vara helt omedvetna, så att personerna i gruppen inte alls tänker på dem aktivt, men lägger märke till avvikelser ifrån de här omedvetna normerna ändå. Ja, ett språk existerar alltså i en massa olika former. Såna här former brukar man kalla för varieteter. Och i väldigt många språk så händer det att någon varietet eller några varieteter får en högre status. De blir mera prestigefyllda. Och en sån här prestigefylld varietet med högre status, den har ofta då sitt ursprung i en grupp människor som har just hög status. Så att det är någon högstatusgrupp i samhället. Det kan vara inflytelserika personer på olika sätt. Ofta i någon stor och viktig stad. Ofta har de stort ekonomiskt inflytande. De har kanske också politiskt inflytande. Det kan också vara viktiga människor när det gäller religiösa frågor och så vidare. Det kan vara berömda, framstående författare eller andra personer som man ser upp till av någon anledning. Men språket då hos människor
som har hög status brukar bli en förebild för andra människor. Och när den här utvecklingen har fått fortgå ett tag i ett samhälle så utvecklas en slags standard. Och om språket är samhällsbärande språk, som språket används i olika samhällsfunktioner, så utvecklas som regel en tydlig standard. Framförallt om språket används mycket i skriven form. Så att i en offentlig miljö så växer en standard fram ganska tydligt. Och den brukar sedan också beskrivas i handböcker. Så att man får grammatikböcker och ordböcker för ett språk. Och ett sånt här standardspråk används sen då typiskt i skolsystem, utbildningssystem, av myndigheter och politiker och i massmedia. Och en sån här standardisering av ett språk brukar också innebära att skillnaderna mellan dialekter sakta minskar och standarden får större och större spridning. Och för ett samhälle, en språkgemenskap, så är det ofta viktigare att man har en föreställning om att en sån här standardisering, en språklig standard, existerar än att den faktiskt är så väldigt stark i verkligheten. Så idén kan vara nog så viktig. Och som någon slags kännetecken på ett standardspråk. Det är lite svårt att exakt definiera vad som krävs för att man ska kunna tala om ett standardspråk. Men man kan ändå se till en rad olika faktorer som pekar mot att det finns ett standardspråk. Och om en språklig varietet, en språkform, är relativt väl accepterad av allmänheten, så är ju det ett tydligt tecken på standardspråk. Om den här varieteten också då har hög standard, har hög prestige, hög status, så är det ett gott tecken, tydligt tecken på att man har att göra med ett standardspråk. Och om standarden upplevs som neutral spelar också roll. Språkformen upplevs som neutral. Och sen naturligtvis att den här språkformen används i skolsystemet, utbildningssystemet, av myndigheterna och i massmedia. Och för somaliskans del så kan man nog säga att väldigt mycket av det här faktiskt uppfylls i relativt hög grad. Språket är inte 100% enhetligt i alla de här sammanhangen. Men om man jämför med all övrig variation när det gäller dialekter, så är den språkform som används i massmedia och används av myndigheterna, används i skolsystemet, i skolböckerna och så vidare, så är den formen ändå väldigt enhetlig. Även om det inte är 100% enhetlighet, så är det en enhetlighet i väldigt hög grad. Och den här formen då upplevs nog av väldigt många som neutral. Naturligtvis inte av alla. Och det beror säkert också till viss del på hur pass mycket man har kommit i kontakt med språket och vilken grad man inser vilken funktion ett sånt här standardspråk fyller när det gäller kommunikation över ett stort område, ett land eller till och med flera länder. Och för att man ska uppleva en sån här språkform som prestigefylld, så krävs ju att man har referensramar, så att säga, så att man har upplevt på något sätt hur den här statusen hos standardspråket, vilka former den tar sig, hur andra former av språket i många sammanhang då betraktas som mindre goda, i synnerhet i
skriven form. Ja, det här med standard och variation kan se olika ut i olika språk. I vissa språk så är standardspråket oerhört strikt reglerat och väldigt enhetligt. Och alla andra former av språket, dialektala och regionala, har en väldigt tydligt lägre status. Och så är det ju till exempel för arabiskan, att standardspråket anses ha en enda enhetlig form och alla andra former brukar kallas för dialekter och ses som underordnade och ja, har en lägre status helt enkelt. Även i språk som franska och italienska så är situationen liknande, även om det kanske inte är lika knivskarpa gränser för standardspråket, utan lite mer flexibilitet kanske. Men om man jämför med norska till exempel så blir det en väldigt stor skillnad, för i norskan så har alla de olika formerna av språket mer eller mindre lika hög status. Så att även väldigt specifika, annorlunda dialekter har då väldigt hög status i norska språkområdet. Sen finns det språk där standardspråket har flera former. Och det hänger ofta samman med att standardspråket används i flera olika stater. Och då utvecklas det gärna en form av standardspråket i varje stat. Och standardspråket skiljer sig lite åt mellan de olika staterna. När det gäller engelskan så är det ju väldigt många länder i världen. Spanskan, där är det också väldigt många länder i världen. Jag tror jag läste här om dagen att det är 21 länder ungefär som har spanska som officiellt språk. Och när det gäller engelskan kan det kanske också vara i den storleksordningen. Och när det gäller svenskan så har vi svenskan i Sverige och svenskan i Finland, eftersom ju svenskan är officiellt språk även i Finland. Och det finns då en del mer eller mindre tydliga skillnader i standardspråket, i det som är det standardmässigt använda språket i Finland jämfört med i Sverige. Och när det gäller somaliskan så är det ju lite den situationen att somaliskan nu då används i Etiopien, i Somalia och även då administrationen i Somaliland som ger ut egna skolböcker. Så att vi har tre olika myndigheter som arbetar, har somaliska som sitt arbetsspråk, administrerar olika regioner, och vi har då tre olika skolsystem med tre olika uppsättningar skolböcker. Och det här är någonting då som viss mån bidrar till att det kan uppstå små regionala skillnader i standardspråket. Sen kan ju standardiseringen av språket vara olika långt gången, olika stark inom olika delar av språket. När det gäller ordförrådet, stavningen, grammatiken och uttalet. Så att när det gäller ordförrådet så kan man ju särskilt då se att det är stor regional variation i somaliskan. När det gäller stavningen skulle jag säga att det knappast är någon variation alls i standardspråket. Däremot så kan man ju se att det slarvas en hel del med stavningen. Men när det gäller den standard som ligger till grund för stavningen så är det egentligen inga skillnader mellan regionerna. I grammatiken kan man se små skillnader i vissa böjningsformer och lite granna i ordföljden. Men det är väldigt små skillnader. Och i uttalet kan man naturligtvis
iaktta en del skillnader. Där är också frågan om var gränsen går mellan regionalt uttal inom standardspråket och dialektalt uttal som ligger utanför standardspråket. Just det här med skillnaden då mellan regional varietet av ett språk och ett lokal dialektal varietet är också intressant med tanke på somaliskan. Därför att de här regionala varieteterna som är lite nyare, som har vuxit fram på lite senare tid, de är ju orsakade av att folk flyttar till större städer och där blandas då många dialekter från olika håll. Det sker en utjämning av de här dialekterna och så växer det fram någonting nytt som då blir typiskt för vissa storstäder. Och den här formen kan då få en viss status eftersom det är en form som talas i en större stad, så att det kan gärna då smitta av sig på omgivande områden. Och det kan också spridas via massmedia och så vidare. Så att såna här regionala varieteter som har en starkt fäste i större städer har en tendens då att växa sig starkare och spridas i modern tid. På bekostnad då av mera lokala landsbygdsdialekter som används på väldigt begränsade områden där folk har bott under längre tider och där det då har skett mindre folkomflyttningar och mindre blandning av olika dialekter. Så att man brukar ofta då tala om traditionella dialekter, landsortsdialekter och så vidare. Och storstadsvarieteter å andra sidan då som i modern tid gärna innebär en hel del utjämning och uppblandning. Och som kan då få betydelse för en större region. Traditionella somaliska dialekter brukar man dela in i Mahatiri, som då är allting egentligen utom det här mindre området. Och även då innefattar Banadir-dialekten. Så Banadir har vi i det här området norr om Mogadishu och i Mogadishu. Och de här båda fälten här, det här jättestora fältet som man brukar kalla för nordsomaliska på engelska och kanske även då på svenska, trots att det sträcker sig ända ner i söder här, plus Banadir brukar tillsammans då på somaliska kallas Mahatiri. Och sen har man de här väldigt annorlunda dialekterna där framförallt Mai är den kanske största och viktigaste, ja störst är den. Men sen finns det också flera andra lite mindre varieteter, dialekter i det här området. Och det är ju det här området kring floderna där befolkningen då har varit mera bofast som har lett till att dialekterna här har blivit mera annorlunda. När det gäller dialektal variation som inte anses vara en del av standarden, så bara för att ge ett par exempel så har vi former som Wayne istället för Wayne med en lång vokal istället för en diftong. Men det är inte alltid på det sättet. I några fall så är det tvärtom att den här formen med E är den som är standardspråklig och en form med A är dialektal och ligger utanför standardspråket. I grammatiken finns det en hel del saker att iaktta, till exempel då
är det många dialekter som inte använder subjektsändelsen. Men i standardspråket så anses det vara att man ska använda subjektsändelse. Så att den här formen utan subjektsändelse ligger då utanför standardspråket. Och även en ändelse på i första person, nekad form. Jag ser inte, Marki, ligger utanför standardspråket. För i standardspråket så ska ändelsen vara å i nekad form, jag form, Marko. Så att det här är ju oerhört vanliga former i stora områden. Men de anses då inte vara en del av standarden utan dialektala. Men det finns mycket annat som ryms inom standardspråket. Där två former lever sida vid sida inom standardspråket. När det gäller uttal så finns tjö och djö, tjuba eller djuba till exempel. D eller r, gabart, gabar. O eller a, sahro, sahra, labo, laba. Med eller utan en, dajer, danjer. Böjningsformer som innehåller s eller d, achrissa, wei achrissa, wei achrida. Användningen av subjektspronomenet i frågor och nekade former. Ordföljden i bisatser, inosan, inano. Och i ordförrådet. I ordförrådet är det ju särskilt påtagligt att det finns mycket variation. Ska vi se där. Bara då för katt här, sex olika ord. Och det finns ännu fler. Och det blir väldigt tydligt i de här skolböckerna. Att det handlar väldigt mycket om variation i ordförrådet. Så om man jämför skolböckerna som har givits ut i Hargeisa och Mogadishu. Så är det i ögonfallande då hur många ord som man då använder olika ord i de här båda versionerna av egentligen samma bok, för att det är samma bilder, det är samma texter, men skillnader i ordförrådet framför allt. När det gäller lite mer vetenskapligt ordförråd, vi kan backa tillbaka igen och säga det här är ju ordförråd som ligger väldigt nära det privata, det är ordförråd som är förknippat med hemmet. Och där blir det nog störst skillnad. När man kommer till sånt här ordförråd som har lite mer med naturen att göra, inte hemmet, så blir skillnaderna mycket mindre. Och här, den enda skillnaden här är då myran som har lite olika form på ordet, men det är ju samma ord i två olika former. Och när man kommer till ännu mer vetenskapligt ordförråd, till exempel olika former i skolboken för matematik, så finns det egentligen inga skillnader alls. Ordföljden, där kan man ju se till exempel att siffrorna används på olika sätt i de olika skolböckerna. Så att man har tiotal före ental eller ental före tiotal. Och även i den etiopiska skolboken då så har man valt att använda tiotal först och ental sist. Trots att befolkningen i de större städerna i norra delen av regionen i Etiopien ju egentligen då säger tvärtom. Men här finns det väl någon idé om att det enklare eller mera logiskt att säga siffrorna i samma ordning som siffrorna skrivs om man skriver med tal. Att trean kommer först och sexan kommer sen, och då kommer 30 först och sexan kommer sen. Sådana argument har använts i Norge för att byta ordföljden i såna här sifferkombinationer i norskan. Bara som exempel på hur fördelningen av användningen av ett olika ord för samma föremål kan
variera, hur alltså fördelningen inte ja, gränsen mellan två ord geografiskt inte alltid går på samma ställe, utan att distributionen kan se väldigt olika ut för olika ord. Om man tar ordet bet och kun för ägg, så ser man att bet är väldigt begränsat till nordväst här. Och kun är det som täcker det allra största området. Och det kanske då visar på att kon är lite mer neutralt och bet är lite mer markerat som just nordvästligt. När det gäller kubbat och banoni så är det en helt annan bild. Där har man då kubbat som förstahandsval i en betydligt större del av språkområdet här uppe. Och sen har man många platser där orden förekommer sida vid sida. Och det är egentligen ett ganska litet område där banoni dominerar helt och hållet. Det här är alltså baserat på en enkät med, i det här fallet, ungefär 100 personer. Och ytterligare ett par ord. Mos för banan. Där kan man se då att det är också delvis blandat. Det är många platser där båda formerna har förekommit då i enkäten. Och Malai Kalun på samma sätt. Ja, det här var bara som ett par exempel på en pågående liten undersökning. Hoppas kunna presentera betydligt mera data längre fram. Ja, frågan är sen om alla språk är lika mycket värda. Alla former av ett språk, kanske man skulle säga. Och i teorin är de ju det, men i praktiken så är de ändå inte det, därför att människor har en tendens att värdera olika språk och olika former av olika språk olika högt. Tillskriva då olika former av olika språk olika hög status. Frågan är då om man kan mäta detta på något sätt. Ja, det är ju inte helt lätt att göra, men man kan titta på olika parametrar. Och man kan se på vilket ekonomiskt värde som olika språk och olika språkformer ger en person eller en befolkning. Vilken språkform eller vilket språk behöver man för att få tillgång till bra utbildning, bra arbete och bra inkomst? En annan parameter är praktisk användning av språket ute i samhället i övrigt. Vad kan man fixa i sin vardag med hjälp av ett visst språk eller en viss språkform? Det sociala värdet. Vilken grupptillhörighet markerar man med olika former av språk? Och prestigevärdet. Hur upplevs olika språkformer av omgivningen? Vilken värdering lägger de in? Och man kan också mäta vilken utsträckning olika språk och språkformer används. Så att man kan titta på vilket status språk har. Är det officiellt språk eller är det inte officiellt? Används det i skolsystemet? Används språket i litteratur? Används det i tidningar, radio, tv och så vidare? Och här är det intressant att jämföra skillnaderna mellan de olika länderna där somaliskan talas. Eftersom i Djibouti så är ju somaliska inte något skolspråk. Det finns väldigt lite när det gäller tidningar, radio, tv. Och även litteratur är väldigt begränsat.
Och språket är ju inte officiellt, utan det har en status som nationellt språk. Vilket innebär att det har någon slags kulturellt värde. Ja, bara som ett exempel på det här med språkets status. Sen hur väl språket eller språkformen är dokumenterad. Om det finns ordböcker och grammatikböcker. Man brukar sen tala om språkplanering eller språkpolitik där man på olika sätt, ofta politiskt då, försöker påverka vilken status ett språk har. Och det kan man göra på många olika sätt, men bland annat då så kan man inrätta en institution som ska arbeta för språket i fråga, vårda språket och arbeta för att stimulera användningen av språket på olika sätt. Myndigheterna kan också se till att det utarbetas handböcker, ordböcker, grammatikböcker och andra hjälpmedel. Och på olika sätt försöka stimulera användningen av språket. Man kan ju ge medel, finansiera tryckning av olika böcker och tidningar, finansiera radio- och tv-kanaler och så vidare. Och man kan då lagstifta om användningen av språket, till exempel att skolsystemet måste använda språket i fråga eller att man måste använda språk, ett visst språk på universitetsnivå eller inom administration. Så det här med språkpolitik, språkplaneringar är ja, många gånger kraftfulla verktyg och det kan man ju se i det somaliska språkets historia 1972. Allt det som beslutades där i början av 1970-talet. Det fick ju väldigt långtgående effekter för somaliskans status och standardisering. Och de här myndigheterna som ska jobba med språkvård, de kan ju göra det på olika sätt. Där handlar det som regel inte om några direkta ingripanden genom lagstiftning och så vidare. Utan en sån här språkvårdande myndighet arbetar med lite försiktigare medel för att försöka stimulera användningen av språket. Man jobbar som regel mycket med hjälpmedel, ordböcker, grammatikböcker, ordlistor och information av olika slag. Man kan vända sig till den här språkvårdande institutionen för att få råd och hjälp av olika slag. Och ja, man ger ut olika rekommendationer när det gäller skrivregler och så vidare. Och kanske särskilt samarbetar med skolor för att stimulera undervisningen och värna om språket i skolsystemet.